Hej alla nya förtroendevalda och gamla med för den delen, och välkommen till en ny mandatperiod. Tack för att ni ställer upp med er tid och engagemang för det viktiga styrelsearbetet i våra församlingar och pastorat i Härnösands stift. Ni har faktiskt egentligen bara en enda uppgift, och det är att se till att göra det möjligt för församlingarna att utföra sin grundläggande uppgift. Ni vet det som vi brukar förkorta med de här bokstäverna, GUDM. Gudstjänst, undervisning, diakoni och mission. Allt ni gör ska vara ett stöd för eller en konsekvens av denna grundläggande uppgift. Så när ni fattar beslut, frågar er om det är stöder eller är bra för eller är en konsekvens av den grundläggande uppgiften. Och så vill jag skicka med er en utmaning. I stiftet har vi beslutat att under de kommande åren satsa särskilt på rekrytering, och det vet vi ju alla att det behövs. Och vi säger att det bästa sättet att rekrytera, det är att vara goda föredömen. Så skapa rekryterande och välkomnande miljöer i allt vad ni är och gör. Både genom hur ni handlar, hur era fastigheter och lokaler sköts och ser ut, och i den verksamhet ni har. Och som ett hjälp på vägen för att komma ihåg det, så ska ni få ett till ord eller en symbol. Plus en. Tänk att varje människa som är aktiv i Svenska kyrkan, om man skulle ta som uppdrag att värva en enda ny person, då skulle vi bli plus en. Genom vårt sätt, vårt förhållningssätt och genom vår verksamhet så kan vi värva nya medlemmar, nya dopbarn, konfirmander, nya förtroendevalda, ideella och inte minst aktiva som är anställda i vår kyrka. Det är allas vårt uppdrag att vara välkomnande och rekryterande. Och mer om ditt uppdrag och om utmaningen kan du läsa i Hedabrevet som du nyss har fått eller kommer att få. Lycka till med arbetet under den nya mandatperioden.